Kvartsfinalkväll från ett snöigt Göteborg med leende läppar för match 6 som väntar mellan Frölunda och Färjestad. Hemmalaget har slagläge, de hoppas de där, de 12 044 på plats. Frölunda i rött och grönt, Färjestad i grönt och vitt. Färjestad som är piskade att vinna för att ta det vidare till en match. Hur vinner Frölunda? Ja, då gör de Skellefteå sällskap som klart semifinallag. Nu är Labner inne och kör igen. Vi ser om han kan bidra med energi även i det här bytet. Och det är en puck som till slut via volleyavslut går in i mål. Det är Henrik Björklund som visar upp bollkänslan när han stöter in ledningsmålet för Färjestad. Han blir 3-2 läge. Karlsson har med sig Tom Nilsson. Går på eget avslut och Friberg är där på en eventuell retur. Och där kommer signalen för att den där pucken är blockerad av Matt Tompkins. Ingen åtgärd för den efter slängen heller. Här kommer Ryan Lash. Han gör det i ganska hög hastighet och med kontroll på pucken. Och så hittar han passningen in och det är Borg som får möjligheten. Och ändå chansen inte över. Tom Nilsson, nu är det ett helt... Tom Nilsson emot sig. Nilsson är stark i närkampsspelet. Viksten jobbar tillbaka. Nilsson, Viksten och den där smiter i mål. Det är utökad bortaledning. Den går förbi Lasse Johansson. Knappt styrfart när den kliver mållinjen, men den har passerat densamma. Och det är 2-0 Färjestad. Daniel Viksten. Borgman kliver in mot Åslund. Åslund lyckas få den pucken framåt för Remiel till slut, fylls på också med Åslund. Nygård är där och Göransson är där, men där är Lasse Johansson, men han har inte kontroll på pucken. Den kommer ut framför hemmamålvakten som också har tappat sin klubba. Hinner plocka upp den Lasse Johansson samtidigt som han har blicken på pucken. Med sen, Lash finns där inne, fylls på också med Filip Johansson. Petter Lindbom och nu är det en mur med spelare där inne framför Matt Tompkins. Frölunda med möjlighet att vända på spelet. Nässén sticker, Lash med passningen. Här kommer Nässén och då är det reducerat. Karlsson igen, tillbaka för Borgman, Johansson ett alternativ här, men den där gången för Borgman som skjuter själv och det där är en ramträff. Lundqvist hittar in för Borgman. Så det är Labner som tappar pucken för inhoppande innarna. Här kommer möjligheten, den gör det för Ryan Lash. 7 poäng har de gjort ihop i slutspelet och då har ju innarna missat matcher också. Snappar åt sig den där pucken tillbaka för Åslund. Så han jobbar mot Borgman. Han har med sig Nygård. Även Remielli finns ju där. Han kliver in med den där tacklingen. Och så är det Göransson. Och då är det Färjestad som är tillbaka i ledning. Mattias Göransson av alla Färjestad-spelare sätter 3-2-målet. Så är det Linus Johansson som kan lyfta för Patrik Lund. Han har med sig Eidsell som avgör. Det kommer krävas en sjunde och direkt avgörande match. Det törs vi väl säga med 1 minut och 33 sekunder kvar. Färjestad i den tomma målburen sätter 4 mål emot 2. För här kommer signalen som säger att Färjestad har utjämnat matchserien. Det blir lite irritation, lite gruff på slutsignalen. Oh, ja, ja. Oh, ja, ja.